11.30, bestäm värdet på a om ekvationen 2 multiplicerar med a. och sen multiplicerar det med parentes x-4 minus 4, och ax är lika med ax-8. Här är lösningen x är lika med 5. Det är lika bra att sätta x där. Så har vi 2 multiplicerar med a. i parentes har vi 5-4, minus 4, är lika med a multiplicerar med 5. Subtrahera det här med 8. Så har vi 2a. Det här blir 1. Så har vi 2a kvar. 5a minus 8. A. Om jag har det med 8. Där det med 8. Sen subtraherar med 2a. Subtraherar med 2a. Så har 3a. Den här är 0. Den där också 0 är lika med 8. Och det måste vara, där med 3, förlåt, dividerar med 3, dividerar med 3, här blir 1. Så har vi 8 oh, tredjedelar. Okej. Okay. Det här är det exakta. Eh, bråktal är väldigt flexibelt när det handlar om sådana eh, upprepande tal. Till exempel en tredjedel, 0. Det är lika bra att skriva i bråkform istället.